Vi befinner oss i Hagalund i Stockholm i underhållsdepån. Vi har byggt upp en mockup. Det är en 1:1 skala utav vårt nya fordon. Det vi tar fram här är ju SJs nya snabbtåg. Det kommer bli Sveriges snabbaste snabbtåg. Det kommer gå i 250 km i timmen. Så det är en unik satsning på det sättet. Det här fordonet kommer ingå i vår snabbtågssatsning, så att det är en premiumprodukt designad och utformad för långa distanser, så mellan typiskt storstäder. Så att vi lägger mycket tid och energi på den interiöra kundupplevelsen, att det är hög komfort, man har alla de funktioner som krävs för många timmar ombord. Det är ju en väldigt kittlande känsla att det här kommer att tas emot förhoppningsvis väldigt positivt utav alla resenärer. Både i Sverige, Norge och Danmark. Det här fordonet ska ju trafikera i 3 länder. Vi lägger ju väldigt stort fokus på alla detaljer ombord med kundfokuset som prio 1. Alla de här detaljerna skulle vi inte kunna förstå och utforma på rätt sätt om vi bara tittade på lösningarna på papper. Så vi behöver en verklig modell utav det här tåget för att kunna testa det här själva tillsammans med våra referensgruppspersoner som tycker till och testar och känner och klämmer. Och på det sättet utformar vi den bästa tänkbara lösningen.